Hej och välkomna till RC Explorer YouTube video show. Idag ska vi spränga lipobatterier och prata lite om grunderna, hur det funkar och sådär. Så ta en titt så får du se om du tycker om det. Och jag hade tänkt att berätta lite bland myggorna och andra djuren här om lipobatterier. Det här är ett lipobatteri. Det är ett 2S 1P 1000 mAh. 12-18 C-batteri. Och jag hade tänkt gå igenom, det finns ju massa förkortningar och märkningar för massa olika grejer när det gäller lipobatterier. Och det första jag tänkte gå igenom är till exempel 2S 3P eller liknande. Det är alltså cellkonfigurationen. Och hur det funkar är den första siffran, det är antalet celler som är i serie. 2S. Två celler i serie. Sen kommer till exempel 3P. Och det är antalet parallella kopplingar av celler. Och ju fler celler du har i serie, ju högre spänning får du med precis samma kapacitet. Desto fler celler du har i parallell. Det är tråkigt. Ja. Ni kanske också är lite uttråkade, så vi går över till nästa grej. Och det är, jag tänkte förklara C-ratingen. Och men vad händer ju fler celler man har parallellt? Det tror jag inte så. Hunden avbröt dig. Jo, ju fler celler du har parallellt, desto mer kapacitet får du, men precis samma spänning. Jag kan förklara det här 1000 mAh. Vad det betyder. Det är hur många ampertimmar som är lagrade i batteriet när det är fulladdat. Så i det här så är det 1000 mAh. Alltså kan du ta ut 1000 mAh, det kan du dra kontinuerligt i en timme. Det är vad 1000 mAh betyder. Det är alltså en enhet för laddningen i timmar då. Så jag skulle lika gärna kunna ur det där batteriet dra 500 mAh kontinuerligt i 2 timmar istället. Precis. Eller 2000 i en halvtimme. Precis. Det är precis så det funkar. Och då kommer vi in på C-rating. För det är, C-ratingen är hur många ampere. Det är det där 12-18 som står på, ja, eller? Ja, precis. Det är hur många ampere det här batteriet klarar att leverera. Så den första siffran här, 12. Det är vad den klarar av att leverera kontinuerligt. Hela tiden, hela dagen lång. Eller nej, så länge det räcker. 12. Hur länge skulle det räcka då? 5 minuter. Ja, det här 18C, det är vad den klarar i burst. Jag kommer inte ha något blod kvar sen. Myggimmersion. Det är vad den klarar i burst. Och det är alltså vad den klarar av i 30 sekunder. Innan den blir överhettad. Sen måste den vila ett bra tag. Så ju högre C-rating du har, desto större kommer batteriet vara. Fysisk storlek. Jag har ett 2S 1000 mAh batteri här. Det är alltså likadant i princip. Det är precis likadant. Fast det här klarar 12-18. Det här klarar 25-35 C. Det betyder att det är dubbelt så tjockt nästan. Precis, det väger nästan dubbelt så mycket. Den här har en liten cell spacing för att det blir varmt också. Ja. Så får den lite luftflöde. Men när du har en cell med högre C-rating, då måste du göra plattan, metallplattan som är i, tjockare. Och det är det enda som skiljer. Så du har en lägre inre resistans när du gör ett större C-rating batteri då. Men de kommer ju kosta mer. Mm. De håller också sin spänning bättre under belastning. Mm-hmm. Så belastar du den här med 10C, då kommer den sjunka spänningen ner till kanske 6 volt, säger vi. Mm. Bara en fiktiv siffra. Och den här, om du drar 10 ampere genom den här, så kommer den kanske hålla 7 volt. Mm. Så alltså kommer den här leverera mer effekt med samma belastning.
Bara okay. för att den klarar av att hålla kvar spänningen bättre. Varför kör man inte jämt med de som har högst C-rating då? De är dyrare. De väger mer. Och det är liksom, det är bara om det är praktiskt. Och desto mer C du drar ut batteri med samma kapacitet, det kommer ju bara räcka kortare tid. Ja, det är klart. Man kanske vill ha mer än 5 minuters flygtid i alla fall, och då kan man ju inte använda mer än 12. Nej, precis. Men det är alltid skönt. Man ska ju alltid ha mer än vad som behövs. Talar om de här milliampertimmarna, så är det väldigt viktigt med lipobatterier. Aldrig laddas ur helt. Mm-hmm. För när du gör det, då oxiderar plattorna inuti. Och då tappar de kapacitet och kan inte ta åt sig laddningen. Och då sväller de och exploderar. Så laddar du ur de här för mycket, så kommer batteriet bli kass. Så jag rekommenderar att köra max 80% av det som står på batteriet. Så på det är max 800 mAh då? Precis. Så när du flyger, en viss tid, kör även timer kalasbra om du inte flyger en modell som är väldigt olik i flygstil, så är timer det bästa du kan ha. Och när du kommer hem, så sätt den på laddaren och kolla så du inte har laddat ur mer än 80%, alltså 800 mAh på det här. Håll koll på det, för då kommer batteriet läcka många fler cykler. Må mycket bättre av det. Och prestera bättre, för de håller sin C-rating mycket bättre också. Så sjunker det den annars, eller vad? Vad sa du? Sjunker den om man laddar ut mer den där C-ratingen? Ja, eftersom plattorna är oxiderade, så är det ju som att plattorna är mindre. Mm-hmm. Så det blir en högre inre resistans, och batteriet kommer även bli varmare. Så då kan det lättare gå sönder, trots att man egentligen inte har överskridit den där. Precis. 12C. Ja. För det var bara 8 kvar eller något, för att man laddat ur. Precis. Och när du laddar, så jag rekommenderar att balansera batteriet. Det gör man via en balanseringskontakt med en speciell balanserare då, som man köper. Och vad det gör är att varje cell här i, när man kör dem i, speciellt när man kör batterier i serie, så varje cell levererar sin ström för sig. Mm. Då vill du ha att alla celler ligger på exakt samma spänning. Mm-hmm. För när en lipocell sjunker under 3 volt, då har den laddats ur för mycket och då börjar den oxidera. Okay. Så det kan en göra även om inte hela batteriet är under den där? Ja, precis. Så när du har när de börjar komma i balans, en gång en cell ligger 0,1 volt under de andra två cellerna. Mm. Så när du laddar upp nästa gång, då laddas de andra två cellerna upp till 4,3 volt nästan då. Och det andra ligger kvar på 4,1 volt då. Mm. Och nästa gång du laddar ur det då sjunker det ju ännu mer, eftersom det är lägre spänning. Mm. Då blir det mer ur balans. Ännu mer ur balans. Så det bara förvärras. Det blir bara värre och värre med tiden. Så balansera. Ja, du behöver inte balansera varje laddning. Men jag skulle rekommendera att göra det minst var tionde cykel då. Jag balanserar allt i mina lipobatterier. Varje gång. Så ladda inte ur mer än 80%. Mm. Balansera. Mm. Och flyg mycket. Det behöver vi kanske inte säga till om. Nej. Ska vi gå och kolla hur det går med sprängningen av batteriet? Ja, det kanske vi ska göra. Den borde börja puffa nu. Oj. Ja, nu händer det snart. Jag är rädd, David. Scary. Där ser man varför man inte ska lämna det obevakat. Jag tror inte förstör sladdarna för det.
samman. Och det var allt för den här gången. Subscribe till mina videos så får du se nästa konstiga grej.